I Nykarleby, invid älven, ligger Kuddnäs som är Zacharias Topelius födelsehem. Huset har genomgått en renovering inför Topelius-festligheterna, år 2018, som markerade 200 år sedan författaren föddes. Byggnaden, som idag är förhållandevis intakt enligt det ursprungliga husets grundplan, har en större sal, 4 kamrar, matsal samt kök på den nedre våningen. På övre våningen 2 vindskamrar samt en torkvind. En byggnad som finns på den norra sidan av gårdsplanen tjänar idag som museets informationsutrymmen. På den södra sidan 2 byggnader, där den ena tjänat som bakningsutrymmen, samt ytterligare ett vagnslider. En vacker paradtrappa leder upp till den likaså vackra dörren med sitt speciella fönster. Zachris Schalin skriver i sin bok om Kuddnäs: i en inbuktning fram till var rum för en blomstergrupp, som angenämt välkomnade besökaren sommartid, och på ömse sidor om denna en uppgång med 3 trappsteg. Ovanför på båda sidor sittbänkar med skrank omkring. Husets framsida har 4 fönster för var och en av de kammare som finns mot gården, när baksidan mot trädgården och älven har 5 fönster, där 2 finns i den ljusa salen. Från den lilla farstun kommer man rakt fram in i den rymliga salen, som domineras av flygeln, som även den har en intressant historia. Den hade tillhört en professor Argelander, och som Topelius skriver när instrumentet slutligen anlände till Kuddnäs: det var ett vackert, välkonserverat instrument, stort, mörkrött, frisk lackering, elfenbenstangenter och 6 trampor. Jag var mycket glad över handeln. Den högra dörren från salen för vidare in i matsalen och slutligen köket med sin egen ingång från den norra delen av huset. Idag, precis som tidigare, finns matbordet vid det västra fönstret, samt i det inre hörnet en gammal golvklocka i sitt vita skåp. En vit pinnsoffa, och som Schalin skriver, mellan soffan och väggen, en ljuspolerad matskänk med 2 dörrar, klaff och lådor. Köket med utsikt mot innergården domineras av en stor spis med koppa, samt bord och matskåp. Dörren längst in leder till förrådsrum. Schalin skriver:
I förrådsrummet innanför köket befann sig ett i mitt tycke högst vördnadsvärt inventarium. Ett rummets hela höjd och nästan halva bredd upptagande. Utvändigt grönmålat varuskåp ifrån min mormors farföräldrars hökarbod vid torget. Till vänster vid ingången finns författarens fars, doktor Topelius mottagningsrum med doktorns skrivbord. Rummet har även en dörr till den rymliga salen. Bakom mottagningsrummet finns sängkammaren. I sängkammaren finns idag ett vitrinskåp med vackra broderade huvudbonader. Där finns även Topelius vagga. Rummen som finns i den södra delen av huset är varmt inbjudande än idag. På samma sätt som de mot gården och älven belägna rummen. Charlin skriver, rummet, som hade fönster mot öster och söder, var sålunda ljust och soligt, med utsikt över gården bort mot landsvägen och åt söder mot trädgården, närmast däremot ett av bärbuskar omgivet smultronland. Men bortom detta stängde Lekberget och de höga hängbjörkarna utsikten mot älven och staden. Längre in i salen leder den vänstra dörren vidare in mot trädgårdssidan och älven, det så kallade förmaket, med en fin imperialsäng med tillhörande förhängen. Charlin skriver, den ståtliga imperialsängen, som ursprungligen var försedd med takhimmel och gröna sidenförhängen med guldgula tofsar. I den sov friherrinnan, Augusta von Rosenkampf, doktorinnans halvsyster, då hon med sina 2 döttrar, Augusta och Aline, vistades på Kuddnäs. I den hade även kejsare Alexander den första tillbringat natten, när han besökte Nykarleby. Sängen stod då hos Topelius mormor inne i staden. Slutligen då sällskapsrummet längst söderut. Rummet är på samma sätt som sovrummet, ljust och varmt. Här finns vackra möbler och på väggarna hänger tavlor av familjemedlemmar. I Charlins bok om Kuddnäs skriver han om sällskapsrummet. Av de vackra vita möblerna i det inre rummet minns jag särskilt den långa soffan med blåblommigt kamritsöverdrag under södra fönstret och framför den ett skulpterat bord på 4 fötter samt stolar och taburetter däromkring. Ännu ser jag min gamla tant, friherrinnan, sitta där vid bordet och lägga patiens under vilostunder emellanåt, alltid högst intresserad att få se om spelet slutligen skulle gå jämnt ut. Det var ju liksom en lättnad för sinnet, om det så gjorde. Familjeporträttet beskrivs av Charlin. Längst till vänster och i förgrunden sitter hans maka, doktorinnan, i sin helgdagstas. Förträffligt karaktäriserad. Av de 2 barnen står den 9-årige Sakarias till höger om fadern, doktorn, och visar honom en vit fjäril, som han nyss fångat, och fadern skall säga honom vad den heter. Flickan Johanna Sofia, kallad liksom mamman Sofie, då hunnen sitt 8:e år, står till vänster om fadern och bjuder honom en vit ros. Olav Charlin, släkt med skalden, skriver, i hemmet var den södra vindskammaren hans förtrognaste plats. Där bodde han med sin informator, J.F. Blank. Där gick han i skola, där gömde han sina första sagoförsök, små häften, i vindskrubbens trånga utrymmen.
Mot söder fanns den då med rönnar och aspar beklädda Lusthusbacken, där man än idag ser den åtkantiga paviljongen, Lusthuset, på hög stenfot, med flaggstång på taket. 200 år har gått sedan Topelius föddes här på Kuddnäs. Men även idag kan man ana hans person, hans rika kulturarv, som lever kvar vid barndomshemmet, vid älvens sluttning och i hans älskade Nykarleby, eller som han själv skrev om Kuddnäs. Minns pappa ej den gården långt bort i norr vid älvens vatten? Se, där går solen aldrig ner och som en dag är själva natten. Vet pappa, där är ständigt vår och ständigt gröna sommardagar.